hej och välkomna. Och välkommen säga till Paul. Hej. Tack, tack och hej Augusto. Ja, ja, idag ska du göra något speciellt åt oss. Ja, vad får vi då? Idag ska det bli varmkorv. Jaså? Ja. En klassiker. Mm. Och du har förberett här framme lite grann. Jag har införskaffat varmkorv så att säga. Just det. Och vi ska göra den med bröd. Ja, med bröd. Korv med bröd blir dagens lilla rätt. Ja. Jaha, hur gör du här då? Ja, först har man i paketet då med varmkorv. Mm. Och då tar man en kniv och öppnar det på baksidan. Okay. Men nu är det redan förberett. Okay. Och sen tar man ut en korv ur paketet. Där har du en sån, en korv ja. Mm. Ja. Ja, just det. Och sen så lägger man den i en kastrull med vatten. Okej, okay. Kan flytta dem åt sidan lite grann här. Och det ser ut så här. Titta, där har vi den alltså, varmkorven. Mm. Man lägger i den så. Just det. Men eller med händerna. Det blir inte klart bara av det. Nej, nej. Utan sen ställer man den på spisen och kokar. Okej. Okay. Men alltså, det där tar ju en stund då. Ja, så därför så har vi redan en färdigkokad korv här. Den är färdig. Den är klar. Så här blev den alltså. Det här är Pauls egen varmkorv i bröd. Men du, det, ska det vara någonting på här? Nej, det är för svårt. Det är överkurs. Det är det? Ja. Vi får se om vi får återkomma i ett annat avsnitt. Om vi kan komplettera här för de som är lite vill. Gör en lite mer avancerad korv. Mm. Men du, stort tack för att du kom idag. Ja, korv. Tack själv. Tack för att ni tittade.